Mamma Giselle och hennes barn har just fått veta att de efter 5 år i Sverige ska utvisas till Kongo, Kinshasa. Ett av världens farligaste länder för kvinnor att leva i, enligt FN. Orsaken att Giselle lämnade sin man för att han misshandlade ena flickan. Alltså, det känns jättejobbigt. För vi måste börja om från början. Vi får inte med det som vi har fått här i Sverige. Socialtjänsten uppmanade Giselle att lämna maken som har uppehållstillstånd och flytta till ett skyddat boende, annars skulle barnen omhändertas. Problemet var bara att hon då inte hunnit bo ihop med sin man i 2 år, något som krävs för att få uppehållstillstånd. Hur det förhåller sig med kopplingen här till de sociala myndigheterna, det kan jag inte gå in på här. Men när man bedömde det här fallet så är det uppenbarligen så att anknytningen till mannen har upphört och därmed så finns inte den här grunden längre. Under tiden som den här situationen uppstod då med misshandel i familjen och sådär, så upplevde både jag och mamman och flera andra därtill som lyssnade att hon blev garanterad att det inte skulle bli några sådana här problem, för det var just det här som hon var orolig för, att hon skulle bli utvisad om hon började agera mot den här mannen. Giselle är för ledsen för att bli intervjuad framför kameran, men lärarna på barnens skola i Sollentuna tänker inte ge sig utan strid. Självklart vill vi göra allt som står i våran makt, för det här är våra barn, det är våra elever och det är verkligen inte okej. Så att vi är beredda att göra mycket för deras skull. Vad betyder dina kompisar för det? Då betyder det mycket för mig.